Ja, heuer. Ner. Ja, alla utan losing connection då. Upp. Du, vi gör så här. Vi sätter dig som Ner. Inte... Upp! Upp! Entusiastisk. Jag är så jävla, jag är på tårna nu, jag är på tårna! Nej! För tidigt. Nej. Upp. På magen ligg. Huvudet stå. Ner. Vänta. Vänta.